Nu ska jag försöka få tag i våran senaste nitlottsvinnare som har vunnit en bil till ett värde av 400 000. Maria. Hej Maria, det var Elisabeth här från Miljonlotteriet. Jaha. Hej. Ja. Vet du vad? Nej. Jag har ett jätteglädjande besked till dig idag. Du Vadå? Är våran senaste nitlottsvinnare. Och vet du vad du har vunnit? Nej. Du har vunnit en bil till ett värde av 400 000. Nej. Jo. Det är sant. Gud, nu börjar jag gråta. Ja, jag har en råtta som bor i min bil som jag har nu. Nej. Jo, det är en bil. Jag är så glad att jag fick tag i dig. Ja, vad kul att du ringde. Ja, eller hur? Man inte tror att det är sant, men alltså det är svårt att ta in att det... Jaha.